1371. Att hyra en bil en dag kostar 240 kronor i fast avgift plus 29 kronor per mil. Och det förstår ni direkt kanske redan att 240 är M-värde och 29 kronor per mil är det K-värde. Så ni kan redan göra en ekvation av den. Så det är lättare för er att lösa eller svara uppgifterna A och B. Så ni har 29x plus 240. Det är den som är en ekvation. Så ska vi svara på A. Hur mycket kostar det att hyra bilen och köra 10 mil? Så har vi kostnaden är lika med. Det kan man skriva i stort K här också om man vill beteckna det kostnaden. Det är också okej. Okay. Men vi använder Y nu då just nu, inte stort K. 29 multiplicerar man 10 mil plus 240. Så har vi 290 plus 240. Vad blir det nu? 530. Det måste vara 530 kronor. Och i B nu då, skriv en formel för kostnaden i kronor att köra x mil. Och det har jag skrivit redan. Jag skriver igen. I är lika med 29 kronor per mil plus 240 kronor i fast avgift.